Jag tycker att jag på ett konkret sätt bidrar till att bevara freden i Europa. Jag vill att mitt jobb ska nå fler EU-medborgare för en mer inkluderad gemenskap. Det här är den största anledningen till varför jag valde en EU-karriär. Den europeiska unionen är Sveriges viktigaste utrikespolitiska samarbete. När du arbetar inom EU kan du vara med och förändra framtiden för Europas medborgare. Det finns stora möjligheter att ha en varierad karriär inom EU. Själv har jag haft 6 olika jobb hittills.